Det här är Hanna. Hon har en broccoli på sin tallrik. Äckelpäckel bingbong, tänker Hanna. Den där vill jag ju inte äta. Hon går ifrån matbordet, går ut och kickar lite boll och sen så går hon och lägger sig. Hon skiter fullständigt i broccolin. På morgonen så går hon upp igen, kliar sig lite i håret och så går hon tillbaks till köket. Där sitter broccolin och vinkar på henne. Hanna ger broccolin en misstänksam blick och säger: "Vad sjutton är du här?" Broccolin säger: "Åh, vad kul att du är här, Hanna. Jag har sålt din fotboll och din säng har jag sålt. Jag har sålt din almanacka och 2 stycken knappar jag fann under ditt bord." Hanna förstår inte vad hon ska säga. Vilken dryg broccoli hon hade att göra med. Broccolin hacklar sig och säger: "Ja, jag är så glad att du inte åt upp mig, Hanna. Så jag sålde allt det där för att kunna köpa en fanmeet med Marcus och Martinus." Då kom Marcus och Martinus in genom dörren och började sjunga på sina greatest hits. Hanna tycker inte om Marcus och Martinus. Hon kollar på broccolin och sen på Marcus och Martinus igen. Och inser att det här hade jag kunnat undvika om jag bara hade ätit upp min broccoli. Thank you.